Bellis? Jag fick en toppmodell. Aha. Och nya pennor, jag tänkte säga kriter, men det var det ju inte. Mm-hmm. Och varför då? Japp, perfekt. Och den här då? Vem var det som fick den? Våra katter. Okej, du vill börja med en ögonskugga. Yes. Vad tänker du att du vill ha för ögonskugga då? Mm. Det finns ju... Det finns sådana där pennor. Ja, precis. Det har det på puder. Det vi kanske tar idag. Mm. Sen finns det vitt och det finns mörk. Mm. Och så finns det de här två. Mm. Finns det en till penna här. Den är från Glossybox kalendern. Blush. Mm. Och här finns en massa så här till läpparna. Mm. Jag tror jag har valt. Du tror att du har valt? Jag tror att jag tar någon av dem. Mm. Jag brukar oftast ta någon mörk så här. Mm. Ska jag egentligen ha lite mer ljus på det längre? Det blir lite här. Det blir lite för mycket. Man kan ta den här. Så kan man ta bort lite. Jag gör lite över här. Ja, men det gör inget. Det är inte hur vi gör innan, det är hur det blir sen. Det kommer ju där under. Jag har inte två kittlar. Ja. Ja, det här är något klart. Jag brukar säga så här, grus från Jonglund. Det är inte så. Jag ska ha den lite närmare så man ser. Jakob håller på med Minecraft i bakgrunden. Mm. Vad ska vi göra nu då? Du har ju de här, jag tror ju att den här är... Ja, den var ren. De här penslarna finns ju också. Ja. Är det någon du vill att jag ska öppna? Kanske någon highlighter vi kan ta med. Mm, highlighter. Vilken palett vill du använda då? Truda? Mm. Makeup Revolution eller Sophie? Sophie tror jag. Mm. Den som mamma vill ha. Då behöver vi ha en bra blush brush. Nu ska vi se, vad är det här? Jag vet inte om den är lite för stor. Eller om det är den här vi ska ha. Lite... Den kanske är bättre. Mm. Den är lite mer normal. Ja, precis. Gud, vad... Det var glad för den här. Jag har sett. Och har du sett den här? Jag vet inte om du har sett den här videon.
Jag har ju fått en sån här highlighter som heter unicorn någonting. Unicorn. Liquid highlighter, unicorn elixir. Enhörnings elixir. Coolt va? Roligt. Gud, mitt hår ser ut kallt. Jag tänkte typ här. Ta bort lite gud. Jag tänker att jag tog mig till sminket. Nej, det försvann! Knasigt. Håll i. Ja, spindeln! Spindeln! Bort! Pump! Jag kan stämpumpa i skallen på dig. Om du slutar på det. Om du inte slutar på det efter mig så kan jag... Det är inte bra. Jag vet inte riktigt. Om du sitter det där i skärmen så ser du att det glänser jättefint. Spindel! Spindel! Där uppe också. Ja. Det är inte jag. Vad ska du med här? Ska du göra med ögonen eller? Jag tror att det räcker med ögonen. Det räcker med ögonen. Vad vill du mer då? Läpparna kanske. Läpparna. Mm. Då har vi de här. Det är någon ljusrosa, lite rödare, mörk och sådana mörkare. Någon ljus. Någon ljus. Det finns ju den här också som är jätteljusrosa. Jag tror att jag tar någon sån här lite mellan. Lite mellan, ja. Idag. Vi lär oss mer saker under dagen och tills imorgon. Mm. Så det vi gör idag är det bästa vi kan göra idag. Och du hade inte gjort det här innan. Nej, precis. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Har du något mer att göra? Ja, det finns massa så här...
Mascara. Gud, jag glömde ordet. Där finns det. Om du vill prova den här highlighten också. Jag tror att man tar mascara. Jag vet inte. Jag ska ta en sån eller så. Jag vet inte heller. Den är nog ganska torr. Jag har faktiskt inte kollat den här på ett tag. Den här då? Vi provar min hand här. Den kändes mer blöt, va? Jag vet inte. Vill du ta? Oj. Ja. Verkligen. Stoppa ner den igen så att den får lite mer färg på den. Det kommer bli väldigt grått på din hand efter det. Ja, men det är ju att tvätta bort. Tur man har sådana här wipes. Jag kanske ska öppna ögonen, annars blir det lite svårt. Jag gitter att jag är så skakig på handen. Så jag är rädd att jag ska komma i ögat på dig. Ja, men det får man ju ta. Känner du dig nöjd? Ja. Ska vi se. Då är det här Style by Bella. Så ska hon få filma här. Ja. Så ser det ut. Nu. Det är bra ut. Vad har du gjort nu då? Jag har sminkat dig. Vad har du använt för något på? Jag vet inte riktigt vad du har använt. Kan jag hålla här så kan du berätta. Jag har använt den där highlighten. Ja. Yes, ligger här, det ser man. Det är jättefint och glansigt när man gör så här. Ja, mitt smycke är på hela bordet. Sen så har jag mått den här mascaran. Det är typ min favoritmascara faktiskt, från Max Factor. Jag har tre. Läppstiftet. Precis, och jag tror att det var från det var från Makeup Revolution. Det var ifrån en av julkalendrarna. Och sen använde vi oss utav den. Var det den eller? Jag tror det. En Makeup Revolution palett. Ja, här. Ja. Och så använde jag den. Ah, den mörka. Den mörka. Där. Perfekt. Och sen så hade vi den här pennan, va? Vart den nu på vägen? Där. Och en L'Oreal eyelinerpenna. Den här. Precis. Så det här är Style by Bella. Tog en kvart. Var du duktig? Superduktig. Bellas första skiss på toppmodellboken. En lila klänning. Omlott, eller? Blå klänning. Men blå. Ja, och så är det lila band. Jag har lila band, och därför jag sa lila. Och så röd hårig. Kan man jag? Och så har hon... sandaletter typ, eller? Typ som sandaler, fast det är lite precis, sandaletter. Ja, precis. Superfint. En mobil. En mobil? En gammal mobil till och med. Ja. Oj! Jag hoppade ner på golvet.